by. Och som vi kan se så har vi ingen snö och det regnar. Vi har, hur varmt är det ute? Det är kallt, varmt kallt. Det är 0 grader. 0 grader ute. Och det känns ju inte som att man är på väg till skidbacken direkt. Men vi får se, vi har 2 mil kvar till husvagnen. Uppdateringen kommer. Ja, då kör vi in på fjället. Och då har vi snödjup i terrängen, 25 cm står det här nu då. Och då har vi fått lite mer snö här. Ska bara fixa min... Ja, nu har vi 11 minuter, 7 km backe uppför. Och nu börjar det ju komma lite snö här i terrängen. Dropparna har förvandlats till snöflingor. Så nu tar vi den magiska backen upp. Och ser, vi hör fortfarande att det slaskar runt bildäcken. Vi har fortfarande nollan på temperaturen. Halva backen. Och nu är snöflingorna stora som 5 kronor. Vi ligger fortfarande på nollan. Men det börjar slira här nu under däcken istället för slaska. Och bilen vill gärna åka fram och tillbaka. Vi tar oss aldrig fram så bra i snön den här bussen. Men det är också enda minuset. Hur säger du Andreas? Vi återkommer när vi sitter fast. Här. Så nu åker vi på att gå ut här och sätta på snökedjan mitt i natten, tänkte jag säga, men första gången vi ska sätta på snökedjor blir en erfarenhet rikare. Vänta, ska jag hjälpa dig att ta den? Så. Man kan känna en viss irritation från pappan här. Det var väl inte riktigt planen med alla trötta barn i bilen efter 6 timmars resa och fryst mat och grejer. Men vad gör man? Fattar du hur det skulle vara eller? Jag tror det. Hoppas vi att jag har köpt rätt. Fast det kan ju ändå vara kul att testa och se hur den tar sig fram med sådana på. För det har vi ju aldrig gjort. Första kedjan på plats. Jag fryser om händerna. Jag vill inte ens veta vad Andreas gör. Då ska alla matvaror packas in. Vi hämtade ju mat för 3000 kronor på vägen. Och det är rätt mycket mat. För att få in de få skafferibåtar som finns. Och kylskåpet är inte heller jättestort om man jämför med hemma. Nu har jag packat upp 5 matpåsar med mat. Jag har fortfarande mitt viktiga pepsilock. Jag har hela backen med mat hemifrån. Skafferi ska in. Och allt detta är bara skafferi. Och sen har jag mer kylvaror på disken. Så det är lite stuvande kvar.
mamma svira om till skidor. Så nu ska vi åka stora sittlyften, korglyften som vi säger. Och så ska vi se om vargen är kvar ute. Eller hur? Och mamma är genom svett. Du är beredd där. Yeah! Ska du göra snölyftan nu då? Mm. Har du tid med det eller har du bara tid att göra äta is? Ja. Vi ska ha vatten i det va? Mm. Är du med? Mm. Vi ska göra fint när mamma fyller år. Mm. Så kan vi ställa marschaller på dem sen. Oj, när det är fryst. Det där är banda. Nej, vanten blir blöt. Nu så gör vi så här. Vaktar mammas pepsi där. Man sticks. Ah. Det här skulle man gjort med vanten på. De stickte sig med. Kan inte du och Andreas försöka få ur den vi gjorde där igår? Annars kanske det är helt meningslöst. Ja, men det borde den ju vara. Den är satt som igår. Vilken familjärt pyssel. Gör vi sådana här fina. Nej, vad är det här? Grangrenar. Ja. De här skallorna. Sen var det en annan femma att få ut dem. Ja, man kan ju skilja, men jag funderar på om den är. Där är en nu. Tänkte vi kan gjort en till om du hade fått ur den här. Jag tror inte den är helt genomfrusen. Du är ju så stark. Ja, så den har blivit lös. Får du vara ur den helt så är det inte bra. En nalleblad stann. En nalleblad. Nej, den är inte frösen. Du får vänta lite. Ja. Coolt, det bubblar i den. Det bubblar i den. Ja, men vi låter den stå då. En nalleblad. Ja, du vill göra en nallebjörn. Du är så smart. Du är så klipsk. Så du har grangris där i också. Mm. Granris. Mm. Så det blir en sån fin nallebjörn med. Titta. Oj. Det räcker nästan med en. Hä? Putta ner den lite. Mm. Vänta, kolla här. Ska du ha mer kristar? Ja. Åh, det var svårt när man höll kameran samtidigt. Pappa, kan du bara komma och dra några grenar till henne där? Hon gör en isbåt här nu. Vad ska du ha den till sen då, Norvis, när den har frysit? Man sover. Ska man sova? Den ska stå och frysa i natt när vi sover, menar du? Ja. Du, vet vad? Kan inte den få stå så? Det vill säga. Så kan den få stå. Då tar man den ur. Nej, när den fryser nu så kommer ju den stå så. Isen tar man ur när den har frys. Du har ju helt rätt. Aha. Kan man ha värmeljus på den kanske? Då man bara göra så. Ja. Den blir häftig. Ja, nu har vi flera stycken. Man kan säkert ställa en marschall på den också sen när man får den i botten. En liten där. Alltså en liten också? Ja. Ugga ved. Oh. Elda. Alice säger inte det. Att det är en mor. Ja, du kan få det blåst kan du nog få kanske. Nej, hon säger. Nej. Bra. Då svänger vi mot snurran. Bra, Novali. Och så plongar vi lite.
kommer han. Oj, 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 så han fladdrar. Alldeles för fort. Premiär i vuxenbackarna tänkte jag säga, men de branta backarna. Och då valde han en röd backe, det var kanske mindre bra. Nej, Magnus! För helvete! Hela nacken är full på med ditt svin. Och där knäckte vi kolen till den svarta backen. Nybörjarna, de har hittat sin grej liksom. De tar sig stadigt ner. Här kommer de. Bobo på första plats. Och Tisan! Jag vill också åka. Fortsätt nu ner! Vi drar till ankaret. Kramp när man står still i backen och väntar. Det finns inget värre än att bräda. Är du redo, Fredrik? Det är härligt att vi har Fredrik med oss här idag. Jajamän. Nu kör vi. Allihopa. Tar du Bobo? Vi är ett snowboardgäng. Ja, kom igen nu då. Ja, i den vänster är det vanlig och den får gärna också ta slut. Och sen är den högra det glutenfritt som vi även ska ha till matresterna. Vet du vad? Mm. Magnus kom med paket från mormor. Det var din tur att få en liten paket. Får vi se vad som är i påsen då? Kan du backa lite? Där ja. Vad är det för något då? Ja, men du har ju just tittat vad det är. Vad är det för något? En tändning. Men du får ju tukt. Oj, titta här. Vilka fin. Och du som behövde lite nya kläder. Och kolla. Volangbyxor, Növis. Och en till. Ja, det var en tröja till med. Och hårband. Nu var det nog tomt, va? Rosetter! Ja. Men du, jag vet att mormor och morfar har köpt en jättestor paket till dig som du kommer få nu när du fyller år. Och den, vet du vad? Den är så stor, den paketen, så morfar har fått fälla alla sätena i sin bil. Så han har inget baksätt i bilen längre. Så stor är din paket! Alltså det är helt galet, Nilion. Ja. Så du behöver inte vara ledsen. Mamma, har jag en stol i bilen? Nej, det är en stor paket de har i sin bil. De har redan köpt en paket till dig som de kommer komma med när du fyller år. Och jag vet att den är skitstor alltså. Den tar hela bilens plats. Ja, jag tar inte kort. Ja, har du kort? Ja, det är vanna skogen. Man hör ju väldigt mycket när de är på. Ja. Ja, mamma nu ute på extra utan pappa för första gången. En nyckel av is? Ja. Okej.
Dominilla åt Anna. Då hade Anna inne i hus. Då får Anna vara i hans hus. Aha, då får Anna vara hos Elsa. Ja, ja. Det var en rolig saga. De är bästa vänner. De är bästa vänner. Men då tog de monisarna och gjorde sönder Elsas sån hus. Nej, gjorde de kaos med det? Ja. Man kan inte såga med motorcykel. Jag såg med en motorsåg. Ja, det var det du menar. Då välte dörren. Nej. Sönder. Vad brukar du säga när sagan är slut då? Men då tomde Anna var det lätt. Vad brukar du säga nu när sagan är slut då? Men då tomde jättefina. Ja. De var de bästa vänner. Big Bappus, när det slut. Snipp, snabbt, slut, så var sagan slut, ja. God morgon. Det är team Enefalix Place. Ni var först ute i hallen. Nej, Bobo var först idag. Vi var först i går, förrgår och förrgår. Allting låg på sin plats, allting var lätt att hitta. Jag har kämpat en stund eller? Ja, men det måste jag ju få göra. Det är inte ens kul. Ha? Ja, men vad är det som är jobbigt med det då? Ja, det ser ut som en... Vad sa du? Ja. Så ja. Gött är det. Åh, herregud. Så då har man lärt sig att man ska gena för nära kanten där. Ja. Ställ dig bredvid där en gång. Ser man ju. Det är ju typ ner till knäna. Ja, precis. Ja. Ja. Vi är lite uppe. Bra, bra. Tack. Tack och hej. Snorösa verkstad. Måste laga, de slits hårt, snorösarna. Men jag tror vi skrapar ihop fyra fungerande. Vem gör största snögubben? Eller så gör ni en mastodont tillsammans. Ja, det var djupsnö ner till knäna ju. Där var han! Alex, hoppa!
surras det, det parkeras barn. Och vi ska köra snorresor. Jag tänkte säga, men det blir du. Efter skotrarna. Och vi kör väldigt försiktigt. Jag är väldigt hunsig med detta. Men de brukar lösa det bra. I år ska Magnus vara med mig. Du har ju inte varit med för detta innan. Nej. Och jag litar ju inte på dig. Du har ju precis kört av vägen. Ja. Och väl. Nej, jag har kört av. Du har rutinerat av dig. Kört av leda. Mm, så mamma har sett hur du körde igår. När du hoppar och rullar av den. Ja. Man måste ju våga lite också. Ingen kommer ihåg fegis, menar du? Nej, man landar ju väldigt mjukt, gör man ju faktiskt. Ja, när du rullade av den igår. Du tror att den var lång bak. Så ja. Du gjorde liksom köttbullerrullen bak. Nej. Jo, det gjorde du. Nej. Och jag har filmat. Jag är så besviken på mig själv. Det är väldigt tråkigt material här nu. Nej, jag tycker det här var ett jätteroligt material. Ja. Nu kör du väldigt lugnt, Magnus. Annars så kommer jag läxa upp dig. Ja. Lunch till barnen. Vad gör kocken? El coco. Skabetti och köttfärssås. Andreas har utvidgat eldplatsen till ett utekök. Är det? Yes. Pizzagallret passade klockrent. Nu kan vi helt plötsligt koka mat här ute. Oh. Nu som vi inte vill gå in. Mm. Det är alldeles perfekt. Sen ska vi steka lite potatis och göra gorgonzola-bullar som var kvar till oss vuxna. Det blir gött. Nej, nu är det inte jag som vill komma hem. Hej. Hej. Kan vi åka skoter? Kan vi börja med att äta lite? Ja. Vart är skål och regnbågigt? Ät upp din mat, jag vaskar mig nu. Stäng. Stäng. Tycker ni det är mysigt att sitta här ute och äta? Ja. Ja. Jag må hon leva ut i 100 år. Jag visst
ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt hurra, eller vad säger man? Lev. Ett fyrfaldigt levande för mamma på sin födelsedag. Hon lever hipp hipp hurra, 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 hurra. Det var rätt kul att vi väckte dig faktiskt. 28 år idag. 28 år. Grattis på födelsedagen. Åh, gud. Åh, gud. Åh, vad är det gott? Vad sa du? Man får inte veta vad det är. Ja, det fick bli det här idag. Pappa, mamma. Det är en sån vandringsrisäck, är det? Ja, mamma. Vad sa du? Ja, det är den. Är den så tung? Åh, herregud! Har du köpt en hängmatta? Müsli. Vad är det? Ska jag ut och vandra eller? Mamma, kolla här. Det är müsli. Det är gasol. Mm. Till din grill. Mm. Och här är mamma till din grill som man sätter ut. Låt mamma packa upp det. Nej, vänta lite nu, Romana. Vad är detta för något? Mamma, det är ett jättetungt. Det är ett siktunderlägg. Alltså, vänta lite. Men shit. Här är en hammock. Vad är det sånt med nät på? Jajamän. Nej. Ja. Oh, men nu vill jag ut och hajka direkt. Ingå barnvakt. Vad är det här liggunderlägg? Liggunderlag. Men... Och är det en sovsäck? Sovsäck. Va, mamma, du ser. Två minus, jag kan ju ut nu då ju. Jajamän. Men herregud vad grejer du har köpt. Triangakök som jag har köpt om. Som är så onödigt. Det var tomt. Ja, det var ju roligt. Ha? Men det kanske finns någon mer. Nej. Alltså suddiga ögon. Alltså, jag ser inte vad det står. Ja, det här är sådana man gör eld med. Tändstål. Aldrig lösa. Mamma. Och då karvar du lite ur det där, så har man det att tända med liksom. Det brinner väldigt bra. Åh, en riktig kniv. En riktig kniv. Vad är det bredvid där? Vad sa du? Ja, men det är lite olika verktyg. Det är konservöppnare och det är... Ja, men det står på baksidan här. Små. Det är lite olika grejer då. Men nu vill jag åka upp och vandra i Abisko. När jag får åka. Jag tror till och med... Vad sitter där? Är det mer? Jag tror till och med det är kanske lite mer. Vad är det? I och med att den här ryggsäcken inte är vattentät så packar man allting i vattentäta påsar. Ah, men det finns ju regnskydd och inga över. Ja, det kan man ha också. Men, tror du att de är vattentäta? De är helt vattentäta. Så det är ju typ en till hygienartiklar, en till kläder och en till sovsäck och liggunderlag typ på, eller den här hammocken. Ja, men det var ju smart. Hur mycket är det? Tallrik och... Ja, det är ju sån här... Man äter det. Ja, det är liksom ett kit. Men mamma... Men går ni med mig nu då när jag ska ut, eller? Ja! Kolla. Du tar med dig farmor. Farmor har säkert en hel utrustning i den, tror du inte det? Ja, säkert.
Nu måste jag ringa och kolla det med farmor, för nu vill jag ut nu. Nej, det tror jag inte hon har. Du får väl köpa det nu då. Jag vill kolla mer på det sen. Vad sa du? Jag har alltid velat ha ett triangelkök. Tänk när vi gick upp till Trollsjön i 7 timmar och värme oss fika. Vi trodde det var en promenad på 2 timmar. Vi tog med oss bullar och dricka bara. Där kan det är en katastrof. Tänk nu vilka bra grejer vi har. Nu har vi bara uppfällig bra grill och triangelkök. Nu kommer det bli liksom 3 rätters. Om de här tar slut, då kan du bara köpa nya. Fördelen är att man har jättemånga ryggar att bära på. Så man kan ja. Ja, och nu har vi lite ryggsäckar med. Vi har fått Snyder-ryggsäckar också. Som ni barn kan... Får du bära mest? Är ni sugna på att ge er ut och... Ja, jag är inte sugna. Är du det? Du gillar ju att vara i bergen. Du sprang som en galning. Så det kanske blir uppåt i sommaren då? Kniven kommer jag använda på fältskolan med. Ja, men tänk dig vad fukt det hade varit att gå till Trollsjön och övernatta nu. Ja. Fast där finns det inga träd som man kan sova i hammock. Nej, men då sover man under bar himmel. Nej, du ska inte skriva. Ännu mer baguette. Sen kommer blomma. Mamma ros. En vit ros. Men herregud, Evelina. Lilla. Jättesvensigt att den är Evelinas. Ta den vita först. Den vita först. Du är så svart, du har ju ett rätta. Ja. Det är en utedusch. Och den tar ju ingen plats. Jag som är, om att det är en sjö. Ja, men precis. Så vattnet blir varmt. Hur många liter tar den? Jag tror det 20. Står. 20? Ja, du kör på 15. Ja, du fattar ju att jag kommer ringa farmor snart. Den här hänger man ju upp i... Dollarstore. I ett träd eller något. Ja, lägerplats liksom. Ja. Men det här var ju kul, för jag har ju önskat mig en egen sån här. Ha? Får jag köpa mig en stor orkidé nu då? Mm. Jag visste inte om du vill ha en stor eller liten, så jag tog en stor i silver, för det fanns guld också. Ja, men det ingår ju en orkidé. Men jag tänker guld, du är mer för silver, tror jag. Shit! Ja. Ja. Färdiga resultaten av våra frysta ljuslyktor. De blev jättefina. Det är lägereldsmys här med lite kompisar. Vi har kört längdskidor på själva födelsedagen med marschaller runt hela spåret. Jättemysigt. Tjena. Hej! Nu är vi med på film. Nu är vi med på YouTube.